tar nummer 10. Det är Karin det. Vilken belgisk sångare har skrivit sången Amsterdam och ligger begravd på en av Marquesas öarna? Brel. Jajamensan. Jacques Brel. Jacques Brel. Paul Gauguin ligger också begravd där. Kan man känna till om man vill. Karin. Nummer 7. Det är Erik. Vilken österrikisk utförsåkare tävlade för Luxemburg och är den enda manliga åkare som vunnit världskuppen 5 gånger? Töni. Nej, han var italienare, va? Gustavo Töni. Mark Girardelli. Ja. Och det här. Karin. 6. Katarina. Ja. Var det Odysseus som skrev om Homeros eller Homeros som skrev om Odysseus? Homeros som skrev om Odysseus. Precis så är det. I både Iliaden men framförallt i Odysseen ju på hexameter. Det är 5 stycken kvar och Katarina har spelet. Nummer 10. Det är Karin. Så lite desperat i blicken här. Karin. Inom vilken världsreligion finns den strikta grenen wahhabism? Buddhismen. Är det islam? Katarina. Nummer 3. Då är det Kato som ska ut i manegen. Vilket lands enande förknippas med frihetskämpen Giuseppe Garibaldi? Italien. Så är det. Vi tar nummer 10 då. Då är det dags för Karin igen. Var Alexander McQueen som hittades död i sin lägenhet i London i februari 2010 popartist eller modedesigner? Modedesigner. Det var han i allra högsta grad, Karin. Du har ingen Alexander McQueen-plagg hemma? Nej, du. Nej, en gammal trasa som hänger. Ja, kanske långt in. Ja. Karin, fortsätt. Nummer 5. Det är Caroline. Vilket barnmatsföretag grundades 1938 under namnet Svenska Mjölkprodukter AB? Semper. Så är det, Caroline. Fortsätt, alltid. 11. Farsin? Ja. Vilken naturnära filosofi förknippas med norrmannen Arne Ness? Animism. Ekosofi. Caroline? 6. Det är Katarina. Ja. Vad heter barnprogramspingvinen Pingus lilla syster? Vet inte. Då är det svårt. Men Pinga heter hon. Caroline? Tar 10. Du tar Karin. I vilken stad protesterade de så kallade galna mödrarna i många år? Rom. Nej, Buenos Aires. Det var ju de som krävde sina anhöriga tillbaka och marscherade runt parken Plaza de Mayo. Caroline, fortsätt. 3. Kato. Vad är nästa ord i Runeberg-dikten Döbeln vid? Bron. Jutas. Det är dags för final. 3 stycken är kvar. Caroline, Katarina och Farsin ska göra upp om vem som vet mest. I finalen är det ju poäng som gäller. Lamporna har gjorts om till poäng och 10 poäng per lampa som man bar med sig in hit i finalen. Det gör att Caroline har 10, Katarina har 10, Farsin har 10. Alla hade de alltså bara en lampa med sig hit. Caroline, du pluggar till lärare. Ja. Och vilka är ämnena? Historia och religion. Är det något av de där 2 ämnena som du känner att du är bättre i? Jag kanske inte vågar säga det nu här i finalen. Nej, alltså de är ganska likvärdiga. Ja. Och de hänger väl lite grann ihop också, jo, kan man säga. Det gör de. Du har en ganska udda hobby, för att säga. Du gillar att spela munspel i dusch eller badkar. Ja. Hur ofta händer det här, Caroline? Ja, det är sällan. Och i vilket känslomässigt läge är du när det liksom känner, nej, nu är det dags att ta fram munspelet och bränna av en blues i badkaret? Ja, det är bubblande glädje. Är det så? Vad gör du mer annars? Ja, då lever jag väl ett vanligt studentliv. På nudlar? Ja. Ja. När är du klar lärare? Det ska väl vara ungefär om 2 år. Okej. Okay. Lycka till här i finalen. Tackar. Katarina, du är biblioteksassistent, gräsrotspolitiker, lokalvårdare. Ja. Du har många strängar på din lyra. Ja. Och dessutom sjunger du gärna arbetarsånger. Ja. Vilken typ av arbetarsånger pratar vi här nu? Första maj, varje sliten kavaj. Och så... Okej, okay. Och Arbetets söner och allt sådana där gamla godingar, örhängen.
Ja. Vad heter gruppen och vad gör ni? Vad består den av för instrument och vad kör ni? Vi heter Tidens gång, Tidens sång. Så vi har ett dragspel och så har vi tre gitarrer. Och så har vi 7 stycken körsångare. Just det. Mm. Och man behöver inte sjunga i stämmer och sånt där, utan det är bara att köra på. När vi brukar köra mycket A, tonarten A. Ja. Det är väldigt mycket av någon anledning. A som i arbetarrörelsen lite grann blir det. Eller hur? Vet inte om du har med saken att göra. Lycka till här nu i finalen. Tack. Farsin, yeah. Du jobbar som handläggare på Hamnarbetarnas A-kassa just nu. Och på fritiden, vad sysslar du med då? Stöper ljus. Du skojar? Ja, det gör jag faktiskt. Ja. Jag stöper ljus. Jag tänkte, det är helt okej att stöpa ljus, måste ja, jag säga. Det är det faktiskt. Men jag blev lite förvånad ändå. Det kändes, jag hade svårt att se dig sitta ja. Och doppa i stearin bara. Ja. Vad gör du då? När du inte... Jag har en förkärlek till bollhav. Jaha. Ja. Och jag såg till Danmarksbåten första gången. Jag var 6-7 år. Men hur uppfattas du när du som vuxen man hoppar ner i de här bollhaven? Det låter lite suspekt. Ja, det är väl mest att man har baddräkt på sig som är lite, de tycker är lite konstigt. Men jag förstår. De säger att jag har så roligt så då låter de mig hålla. Ja. Hoppborgare är ingenting? Nej, jag är lite rädd för hoppborgare ja. Faktiskt. Du, Farsin, du fick ju frågan om The Cure. Just det. Killing an Arab, men du är inte från... Nej, jag är från Iran. Också. Du är från Iran? Ja. Och är du duktig i matte? Hyfsat. Det är ju så att alla iranier är fantastiskt duktiga i matte. Min pappa är väldigt duktig på matte. Ja. För den matematiken vi läser i nian här, det läser man i Iran när man går i typ femman, sexan, eller hur? Ja, exakt. Ja. Men du kom hit lite väldigt tidigt. Ja, jag kom hit när jag var 3 bast, så... Just det. Jag kan inte riktigt använda mig av de kunskaperna. Men ibland kommer det lite huvudräkningsfrågor här, vet du. Man får se. Då har du hela Irans utbildningspress på dig, Farsin. Du representerar någonting här. Lycka till i finalen. Tack så då. Vi får se hur det går för våra 3 kombatanter. Det gäller att trycka så fort man tror att man kan. Och då ska man svara rätt för att få 10 poäng. Svarar man fel, då blir man av med 10 poäng till motståndarna. Men den egna poängen behåller man naturligtvis. Nu sätter vi igång. Söner är första rubriken. Vem är pappa till Alexander, Gustav och Bill Skarsgård? Katarina var första. Stellan. Stellan Skarsgård är pappa i allra högsta grad åt dessa gossar. Berömda tal är nästa ämne. Farsin. Okej. Okay. Vem sa Ich bin ein Berliner i ett tal i Västberlin 1963? Winston Churchill. Nej, inte 63. John F. Kennedy var det. Och man skrattade ju åt honom i publiken för Ich bin ein Berliner. Berliner är tydligen ett litet bakverk som han trodde att han var då. Katarina, musikallåtar är nästa ämne. Ja, tack. Vad hette den omåttligt populära melodin som Peter Jöback sjöng i musikalen Kristina från Duvemåla? Guldet blev till sand. Ur en stinkande källa drack han vatten. Precis. Virus, Katarina. Caroline. Okej. Okay. Vilken sjukdom orsakas av viruset HIV och heter också förvärvat immunbristsyndrom? AIDS. Ja, det höll på att bli något annat du, men du sluddrade fram AIDS ja. Till slut. Stora röster, Caroline. Farsin. Farsin. Nu ska vi lyssna på en stor röst. Farsin, vem är det som sjunger? Aretha Franklin. Det är det. Think. Du kan hantera mer än bara The Cure. Ja. Svensk litteraturhistoria, Farsin. Den är jag till Katarina. Vilken författare påstod att Min eld är den största i Sverige? Vet inte. Jobbigt när du kommer tillbaka till biblioteket där. Det är ju August Strindberg som sa det. Farsin, oroshärdare nästa ämne. Den testar vi. I vilket numera självständigt land verkar det politiska partiet Fretilin? Nordirland. Östtimor, du. Känn på den. Just det. Tipa inte Karin, tipa inte Katarina. Snabbast på knappen, får svara. I P1, Nelson Mandela är nästa ämne. Från vilket land kommer Nelson Mandelas fru Graca Machel? Katarina? Mosambik. Ja, det gör hon. Tennis är nästa ämne. Ja, tack. Det vill du ha. Vem vann här singelfinalen i US Open mot Andy Murray 2008?
kan inte. Vem vinner alltid tennisvärlden? Federer. Roger Federer. Federer. Man ska alltid chansa på Federer. 10 poäng till Caroline, 10 poäng till Farsin och snabbast på knappen får svara. Torg är nästa ämne. Den som trycker först får svara. Låg det kända torget Alexanderplatz i Öst- eller Västberlin före murens fall? Farsin? Östberlin. Ja, det gjorde det. Och du får ämnet och 10 poäng och Danmarks geografi. Tar jag Katarina. Katarina, vilken ö blev 1953 en integrerad del av Danmark? Island. Nej, men Grönland är det ju. Farsin, dokumentärfilm är nästa ämne. Jag testar. Vad heter dokumentärfilmen från 2004 där reportern mår dåligt när han lever på McDonald's mat i 30 dagar? Super Size Me. Morgan Spurlocks Super Size Me får du 10 poäng för. Jazzmusik, Farsin. Tar Caroline. Okej. Vilket instrument förknippas jazzmusiken Chet Baker mest med? Saxofon. Trumpet är ju hans ämne. 10 poäng till, Farsin. Väl spelat. Förkortningar är nästa. Jag testar. Vilka tre bokstäver är en förkortning för Luftfartsverket? LFV. Nu sticker du iväg i ledning här. Tungviktsboxare, Farsin. Caroline. Okej. Vilken amerikansk boxare kallades The Brown Bomber och hade VM-titeln i tungviktsboxning åren 1937 till 1949? Nej. Huey Lewis hette han. Protestantismen. Katarina. Vad är ett annat namn på den blodiga massaker på franska protestanter som också kallas det parisiska blodsbröllopet? Hugenotterna. Bartolomé-natten är det. Just det. Och det går bra nu. Det går bra nu. Eller hur? Ronneby är nästa ämne. Den tar Katarina. Du spelar på alla andra här. Får poäng hela tiden. Caroline, nu har du chansen. Nej, Katarina. Katarina. Nu har du chansen. I vilket landskap ligger Ronneby kommun? Hjärnsläpp. Blekinge. Blekinge. Fel läge att få hjärnsläpp i, faktiskt. Farsin, 120 poäng. Marxister är nästa ämne. Katarina. Vilken sovjetisk marxistisk politiker föddes 1879 som Lev Bronstein? Nej, vet inte. Lev Trotsky. Trotsky. Och du sitter där med ett litet skönt leende på läpparna, eller står rättare sagt. Susanne Reuter är nästa ämne. Jag testar. Vem var Susanne Reuters vapendragare i tv-komedin där vi fick möta dagispoliserna och kulturreporten Nina Chaterius? Ulla Skog. Ja. Och där var sista frågan klar och färdig. Och den tog Farsin. Han vann också hela finalen faktiskt. Caroline 40 poäng, Katarina 60 poäng, 140 poäng till Farsin. Snyggt jobbat! Farsin har med sig en extra glödlampa in i fredagens final. Alla tre hittar vi ju där, men då har Farsin den där lampan som gör honom immun i den första omgången. Imorgon kommer 12 nya härliga, friska gossar och töser hit för att svara på frågor. Gör det du också, vet jag. Vi ses klockan 19.00 här i tvåan. Hej så länge.